Okej, nå ska vi ut och hämta vaskan. Vi ser så har Joks allerede lite grann med att vaska lite idag. Okej. Take 2. Idag ska det inte vara någon stönning. Och vi ska pröva att filma lite mer av himlen. Nu ska vi också filma att Åsa hoppar i land och det ska bli spännande överut. Vårt problem när vi inte har passarelle heter det. Då har vi ett ganska stort hopp här som vi som börjar bli upp i åra inte är så glad för. Speciellt skarpe. Ja. Så prospektet må ramla ner här eller slå tennene i den där eller snubbla det tauet där. Det har ikke vi lyst til. Men i alle fall, jeg filmer ingenting av det. Jeg bare hopper igjen nå, så ser jeg hvor kamera går. 1, 2, 3. Der. Sånn, ja. Det var fantastisk. Så vil jeg ha en hand. Kan jeg få en hand? Men den dessverre opptatt. Kan jeg få en hand? Vent da, skal jeg se om jeg kan få med på kamera her. Kan vi? Hold ordentlig, så! Det gikk bra. Så nå filmer jeg Kaja igjen. Det fint, vet du. Der filmer jeg himmelen. Nei, vi er flinke vi. Altså, legger du til stønna, så jeg har glad. Jeg har ikke stønna nå, nei. Rense halsen var jeg lov etter å ha hatt covid i 8 måneder. Must be funny in a rich man's world.
Money, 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 always sunny in a rich man's world. To find, but I can't get him off my mind. Ain't it sad? And if he happens to be free, I bet he wouldn't fancy me. That's too bad. So I must leave, I have to go to Las Vegas, Monaco, and win a fortune in a game. My life will never be the same. Take these cheese